Tjena faktiskt och välkomna till Kaos. Så igår så var det min födelsedag och det verkar som vi har blivit blessed med en ny Android version 6.1. Så bara för att jag är nyfiken så ska vi ta och kolla in vad som är nytt i den här, utforska. Så det första här är faktiskt ganska coolt. Få översättningar i realtid under röstsamtal. Så praktiskt har jag att om jag snackar med typ en japan så kan jag bara snacka svenska och så kommer den automatiskt översätta mina ord till min röst, I guess, fast japansk. Vilket är ganska jävla sjukt att det finns nu. Alltså för typ så här 5 år sedan eller någonting så var det värsta science fiction typ att det skulle ske. Tolk, live-översättning av talarkonversationer, men det är samma som telefon faktiskt. Röstinspelning, transkribera och sammanfatta inspelningar så du kan granska och översätta. Samsung Internet, oh my god, yes! Samsung Internet har fått en uppdatering! Och sen längst ner här så har vi fotoredigerare. Gör om bilder genom att flytta, ta bort eller ändra storlek på folk och föremål i dem och sedan generera ny bakgrund så att saknade delar fylls i. Så jag gissar på att det här har lite med AI att göra förmodligen. Nyheter! Nice! Så jävla bra nyheter som finns här. Vill du använda tolk måste du hämta språkpaketet engelska, USA och spanska. Är det de enda jag kan översätta till eller va? Och medan vi sitter och väntar på att den ska uppdateras så kan jag säga att vi går och köper den här merchen jag har på mig just här. På stemsite.nu. Glöm inte att köpa din merch idag. God dang it. Svenska finns inte. Jag vill snacka japanska. Ladda ner japanska packet. 500 meg. Oh my god. Alltså nu när man ser telefonen i bakgrunden och ser den här kameran. Fan vad liten den här är ändå. Det är fan sjukt. Varför använder jag inte den här kameran mer? Den är ascool ju. Så vi tar någonting jag faktiskt kan på japanska. Vänta, jag måste ändra mickarna så att ni hör dem. I love playing baseball. Så jag pratar först med den engelska. Och sen pratar den andra till mig helt enkelt. Sen måste jag säga någonting på japanska efteråt. Do you know about Stampsite, the YouTuber? My god. What is your favorite sport to play? 好きなスポーツは何ですか? Dodgeball? Dribble. Vadå dribble? Okej, vänta, vi säger det så de säger det. Dodgeball des. It's a dockyball. What's your name? あなたの名前は何ですか? 私の名前はマーカスです。My name is Makef. Marcus ska det vara! My god! Men en annan liten intressant uppdatering som har kommit är att Blackmagic Camera-appen till mobiltelefonen har nu kommit till Android, till vissa Android-telefoner. Och den ska vara kompatibel med min telefon. Och det ser den ut att vara. Nice! Så här har vi Blackmagics egna kamera-app. Så för er som inte vet, Blackmagic är de som gjort DaVinci Resolve. Så det är därför jag är intresserad av detta såklart. Och vi kan se histogram här, vilket är nice. Kan vi klicka upp den? Det kan vi inte. Vi kan se våra kameravolymer från våra 2 mikrofoner som den här telefonen har inbyggt. Vi kan se hur länge vi kan ta och spela in på det här minneskortet. White balance, ISO, shutter speed här uppe. Och de här går att klicka på, ändra och allting sån här. FPS, vad kan vi ändra till? Vi kan ändra till 60. Let's go. Clean. Vilken lins vi använder kan vi ändra här. Och man kan till och med se vilka linser den här telefonen har. För mobilen själv säger ju inte riktigt exakt vad det är för så här millimetergrej och sånt. Så här kan vi se att vi har en 14 mm relativt. Vi har en 22 mm relativt. En 67 mm relativt, vilket är nice. En 231 mm relativt, vilket är på tok för nära. Det är 10 gånger zoom där. Och sen har vi front camera, vilket kommer visa vår kamera här uppe, obviously. Och vår andra front camera, vilket är kul för att båda de här front camera är samma kamera. Den ena kroppar bara in på ena och säger till telefonen att hej, det är en annan kamera vi använder nu. Vilket inte är riktigt sant. Men så många av er där ute kanske undrar varför gör Blackmagic en kamera-app? De gör ju kameror. Varför skulle de behöva en app till telefon också? Och jag tror att den stora delen är på grund av Blackmagic Cloud. För inte jättelänge sedan så introducerade de Blackmagic Cloud. Så gjorde att man kunde multiplayer redigera med folk i DaVinci Resolve. Och om du loggar in på Blackmagic Cloud på den här appen. Så kan du också recorda en proxy som du säger. Vilket är en mindre fil av inspelningen. Som den kan ladda upp direkt till ett projekt samtidigt som du håller på och filmar det praktiskt. Så om man går in på media här så kan du se liksom hur den håller på att ladda upp just nu och du har också ett chatfönster här där du kan chatta med din redigerare. Så praktiskt taget medans du spelar in så kan din redigerare redan börja redigera det hemma. Tänk om jag hade spelat in en vlogg på Dreamhack med min mobil.
med den här appen. Då hade jag kunnat haft det redigerat. Så redigera videon under tiden jag var på Dreamhack. Och så fort jag kommer hem, bara hitta upload och så är det klart. Och multiplayer redigering är också ganska sjukt. Men med det sagt så ska vi ta hoppa över till Lego-byggandet. Och ni kan se hur mycket den ökar upp här. Inte så himla mycket. Jag tror det är typ lägsta vad vi någonsin ökat än så länge. Och det är 75 bitar för att vi fick 65 stycken prenumeranter och vi fick en generös member. Och om vi hoppar över till veckans skate så är det så att jag försöker just nu göra en 50-50 varial heal av, vilket ser ut ungefär så här. Men jag klarar den inte riktigt. Det känns som att jag kan klara den här, men den är så fruktansvärt äcklig att tänka ut i huvudet. Så det kommer nog vara en stund till innan jag faktiskt klarar den. Och inte nog med det så tränar jag också en del på poppade fakey big spins, vilket jag tycker ser mycket najsigare ut än icke-poppade varianter. Så det här är en utan pop. Och det här är en med pop. Obviously satte jag den inte perfekt, men ni fattar principen. Man hör pa, boom. Och i den vanliga hör man bara typ ingenting. Och förutom det så satte jag faktiskt en fake 360, men jag fick inte med den på film. Och när jag försökte filma den så blev det det här. Extremt nära, men jag lyckades inte få en där. Och under hela den här veckan så har jag haft jävligt ont i fötterna, så jag tror att jag vågar mindre på grund av det också. Men nu tar vi upp över till kommentarer. Erik Johansson skriver IRL streams ja. Och det här var till en member stream, så det var bara medlemmar som kunde se den. Men jag nämnde i den praktiskt taget att den här kameran som jag använder på Dreamhack har stöd för livestreaming och har också stöd för två stycken trådlösa mikrofoner inkopplade till den utan att ha en extra dongel som sitter fast och har 3 timmars batteritid. Så det här är praktiskt taget den bästa jävla IRL livestreaming-kameran som existerar. Håll den tanken lite grann, för det finns en del caveats. Och sen kan det också vara så att den absolut senaste uppdateringen till denna gjorde livestreaming och webcamming från denna kameran så himla mycket bättre. Ska vi testa kanske? Tillbaka till bordet! Så här ser kameran ut för mig. Men den sista biten här är tekniskt sett bara ett stöd som jag brukar ha med mig, bara för att lättare kunna lägga ut den någonstans. Och den här biten som är här är tekniskt sett bara ett batteri som ger den här kameran en timmars mer batteritid, där den redan har 2 timmars batteritid, vilket är ganska nice för en kamera faktiskt. Så tekniskt sett, det här är det enda som är det man faktiskt behöver. Och den har faktiskt riktigt bra mikrofoner också. Och jag tror att de flesta hade inte ens behövt en extra inkopplad mikrofon. Men även om man skulle vilja ha det, så har också den här stöd för att direkt ta in DJI Mic 2 mikrofoner som är sådana myggor, du vet. Och den kan ha 2 stycken sådana utan att ha en extra dongel i USB-porten här. Så den kan ha det inbyggt helt enkelt. Den är en sån dongel. Men vi bara vrider på skärmen för att starta den här kameran och så ska vi se hur vi kan livestreama med den här. Men om vi drar här uppifrån så kan vi komma in i själva menyn här. Och om vi hoppar in i den här jäveln så kan vi se, vi har wireless mic setup, vilket är de 2 mikrofonerna. Och vi kan också välja hur de ska vara. Och du kan till och med göra så att den automatiskt, när du börjar spela in på den här kameran, så börjar den spela in 32-bit float också på de här mikrofonerna samtidigt. Att de synkar varenda gång du klickar på record helt enkelt, vilket är hur nice som helst. Continue last live stream. No last live streams info. Start live stream from DJI Mimo. Okej, så det är deras app då. Och det här telefonen kommer in i bilden. Och här har vi DJI Mimo-appen. Så vi ska se vad vi kan göra från den här. Så först måste vi connecta vår device, vilket vi kan göra härifrån. New firmware update. What? Oh, det verkar som att jag faktiskt inte uppdaterar firmwaren än. Och jag behöver göra det för att få de nya featuren. Så här kan vi läsa direkt. Så här kan vi se att det står added support for 4K resolution, active track, det vill säga att den trackar av sig själv, and recording with DJI Mic 2 are also available when live streaming. Utan den här uppdateringen så var live streaming på den här kameran ganska värdelös. Så om vi går till live stream så får vi fram de här. Vi kan livestreama till YouTube, Facebook eller RTMP. Och RTMP är ifall du har en egen server som du sen skickar livestreamen vidare till något annat via. Om vi startar livestream där. Och sen kan vi välja inställningar här då. Så yeah, I guess resolution är fortfarande 1080 via telefonen. Och den är också 30 fps. Start livestream. Vi har fått error-meddelande på min gissning är kinesiska. Så start livestream, den. Smartmarkering, den. Så. Text hitta. Den hittar det där. Översätt. Ja, men vaffa. Ah, okej, det är definitivt kinesiska för jag måste ladda det hela det kinesiska paketet. Och det tog också en halv gig. Nu har jag laddat det typ 5 stycken sådana jävla
language-paket. Sådär då, nu jävlar ska vi se. Vad står det på meddelandet? The push flow address cannot be empty. Men det betyder helt enkelt att jag får inte ha en tom adress här uppe. Så om du tar och streamar direkt till YouTube, så obviously kan du bara logga in på YouTube och börja streama direkt. Men då kommer du inte få liksom alerts och såna här saker. Obviously de flesta streamers vill ha det. Och jag är också lite besviken att du inte kan köra 60 fps. Så jag skulle nog inte säga att det här är den bästa kameran för att livestreama IRL. Jag trodde det var det, men jag trodde också man kunde ha 60 fps. Hade du kunnat ha 60 fps, då hade du kunnat sätta upp en så här RTSMP-grej-server själv och lägga på alerts och alla de här sakerna. Det hade gått jättelätt att göra. Men att du inte har 60 fps, det är lite av en dealbreaker för mig i alla fall. 4K är inte en dealbreaker överhuvudtaget. Jag tror inte någon riktigt kör 4K. Du kanske har 1080, det är lugnt liksom. Men att inte kunna köra 60 fps är lite segt. Inte bästa streamingkameran. Jag tar tillbaka det. Linsränk skriver, ska vi inte prata om håret? Va? Vilket hår? Corbo-spelare skriver, roligt med face reveal på flera 90EQ-personer. Och ja, det var faktiskt jävligt kul att se face reveal på alla. Och nu kommer man kunna vlogga med dem och allting sånt överallt. Vilket betyder att jag kan till exempel lära Emil att skata. Jonas Karlsson skriver, crafter ger mig create vibes. Och ja, det gör det för mig med. Men specifikt typ så här ME-system-vibes. För att sorteringssystemet i Valyria just nu på 90EQ är literally typ ett ME-system nästan. Det är en väldigt, väldigt stor variant av ett ME-system. Indigo with A har skrivit, du behöver inte ha pots över hoppers för att det inte ska försöka ta upp items. I 24W06A gjorde Mojang så att det enda som krävs är ett fullt block. Med undantag för beehives för att hoppers inte ska göra det. What? Vänta, jag måste söka upp. Så här har vi Minecraft-uppdateringen och det står, we also made a change so that hoppers will no longer try to pick up item entities if there's a full block placed above it. This will improve performance for many redstone builds, but will break some machines that relied on glitching items into a block above a hopper. Det är ju hur bra som helst. Oh my god, tack för att du skrev det. Det hade jag helt missat. Det är ju skitbra. Du behöver inte ens kolla till inventory alls. Den bara stänger av överdelen av en hopper. Det är skitbra. Timmy Blaster skrev, är det inte så att dispensers kunde ha skjutit ut ägg så att det spanas hönor? Nej, för det första så är det inte dispensers. Det är bara droppers alltihop, så att den hade droppat ägget i så fall. Inte faktiskt skjutit ut det. Men inte nog med det. Det var inte som att det bara låg så där och det råkade bli så, utan någon hade medvetet lagt dit fler block så att de skulle bli inbakade. Så det var sabotage rakt av. DTX skriver, Postal 2 är inte bannat, finns på Steam. Ja, det var faktiskt någon som rättade mig om detta. Jag tror att det kom fram någonting om att det skulle kanske bli bannat, men att det inte gick igenom. Så det är faktiskt inte bannat. Det var bara en chans att det kunde bli. Så nu tar vi och hoppar över till pixeldisplayen. Och ni kan se den här bak, den är helt grön. Hur blev den så är frågan. Det ska vi se nu. Och nu hoppar vi över till Reddit. PV när min kompis pratar med någon jag inte känner. Ska jag få banansås till den? Banansås och lite basilika te. Nice! Ja, jag visste förmodligen inte ens vad de pratade om. Alltså, jag försökte vara med i konversationen. Alltså, det är exakt det här. Alltså, det förmodligen är det exakt det här jag kände just där. Se glad ut liksom. Detta måste funka. När Stamstad ignorerar mig på Instagram, när han kommer och ser denna och öppnar vad jag skickat han. Alltså, jag läser ingenting på Instagram, så det är inte så konstigt att jag ignorerar dig. Eller, alltså, eller tvärtom, jag ignorerar inte. Du bara skickar på ett ställe jag aldrig kollar. Ja, jag kunde inte bestämma mig vilken jag skulle posta, så ni får alla tre nya Minecraft efter att det blir like gambling. Ja, nu tänker jag med lämna där Stina skulle joina gambling. True? Och du då sprider allt det efter att video på uppdatering kommer ut. Men vad fan? Ja, det kanske är värt att checka ställen som du tidigare inte trott har skulkeboxes. Jakob Stenstad. Varför skulle jag ha lord därifrån? Oh alltså, my god! Jag tror inte jag har någonting nu. Det där, den här lådan är gråa. Det här är inte den rätta. Va? Vänta, var det?
Nu är det Transport 40. Han har snutt mina gamla lådor. Jag har letat efter dem här i 1000 år. Alltså att du lyckas hitta fram ett klipp från en gammal livestream där jag undrar ifall det finns i andra. Alltså my god. Det är fan bra detective work alltså. Oh my god, nu börjar jag droppa in här. Merch, fick hem min merch beställning i tisdag. Underbar kvalitet, de får 10 av 10 betyg av mig. Glad sommar och grattis födelsedagen i efterskott var det. Tack så himla mycket Röjanväg. Tack så himla mycket för att du köpte tröjan. Jag hoppas du gillar den. Eller ja, det sa du redan att du gillar den. Jag tycker också att den är asnice. Jag vill köpa fler så jag kan skata dem. Och med det sagt så kanske jag borde adressa tröjan in the room. I början så hade jag merchen och i slutet nu så har jag inte merchen. Det är literally för att den tröjan som han har på sig som jag också äger två av. Båda dem i tvätten och den långtröjan som jag hade på mig innan. Den blev lite för varm för att det är varmt ute så jag var tvungen att ta av den. Så det är inte det att jag inte gillar tröjan, älskar tröjan, jag hade jättegärna på mig den. Men då måste jag köra airconditionen på högsta jävla styrka vilket kommer låta i videon. Så jag hade mycket hellre på mig den här. Och du köpte den vanliga och den hooden också. Jävla tack så mycket. Och du har en nya variant också som också har armarna i de färgerna. Fan, jag måste beställa en till sån för att få de färgerna. Problem solved. Stansite ger en mikrofon till Danne. Och då har han en mikrofon. Det roliga är faktiskt att jag köpte hela Dannes mikrofonsetup. Och jag har gjort exakt detta förut. När jag tyckte han hade för dålig mix så köpte jag en hel setup till han. Och det är den setupen han inte har med sig nu. Så det känns lite på ett sätt onödigt att köpa en till mix setup till han. Det var ju definitivt en skillnad. Och för er som undrar hur det gick med Affinity Photo. I den här videon som ni kollar på just nu. Det är första tumnageln som kommer ha varit redigerad i Affinity Photo istället. Man... Okej. Det är faktiskt jävligt ironiskt att just den här bilden var... Men när jag spelade in det så hade jag ju inte gjort en tumnagel än. Och när jag väl skulle göra en tumnagel så ville jag ha en bild från videon i sig. Det är inte Affinity Photo som har gjort den här bilden dålig. Det var att jag tog en printscreen ur livestreamen som Emil hade. Som inte hade den bästa bitraten heller. Den bilden togs och lades in här. Så ja, det var inte den bästa tumnagen att ha på den här videon. Jag ville bara ha en bild där man såg att jag interagerar med folk. För att det är oftast det som folk liksom vill se när man är ute. Köp merch, let's go. Tack så mycket för att du köpt merch. Är det någon som vet om det finns en karta över 90EQ som fortfarande fungerar? Och ja, det finns. Det är bara att köra på map.90EQ.se så får ni fram den här kartan, vilket är över hela 90EQ. Ni kan se alla städer och allting. Ni kan också gå in i 3D och se det på det här sättet. Och ni kan också klicka på den här lilla knappen här uppe för att literally gå runt i spelet och i världen här. Så den här kartan är faktiskt jävligt cool och jag använder den ganska ofta för att hitta platser och sånt på 90EQ att bygga på. Skulle tänka att detta spel skulle passa dig. Screwdrivers. Det är Lego för fan. Det är ju värsta, du måste vara inspirerad av Lego. Teknik Lego typ. Jag får, alltså det här ser skitcoolt ut. Jag får en känsla av att det är för avancerat. Alltså vissa spel är på det sättet att det om det är för avancerat, då blir det helt plötsligt inte kul längre. Bara för att du vill inte göra ett helt jobb när du spelar. Typ Scrap Mechanic är typ så här på gränsen på att vara lite för avancerat nästan. Exakt, det är precis som Lego. Så att vi måste liksom lägga in den i en sån slott liksom, en pinne. Så nu behöver vi någonting som kan köra en, så vi tar en motor. Slänger på den här, I guess. Men den måste rotera, alltså. Jag tror att det var mycket svårare. Jag tror att man skulle faktiskt behöva göra den mekaniska delen för att styra någonting. Här var den första bil. Det låter inte alls som att den här bilen borde låta så här. Parts gained. Okej, så man får nya. Och så det är olika personer som behöver olika bilar. För det är så kul ändå. Och det här är själva free drive. Jag har inte oändligt med bitar ens. Ja, då kan man ju inte göra mycket i början. Det är ju racer till som... Fan, det är ganska kul ändå. Har ni velat se mig spela detta eller? Career mode liksom. När man försöker bygga upp sin bil och bli grymmare liksom och sånt.
Men det där var allting för Kaos idag. Glöm inte köpa merch och så ska vi se vilka som har blivit nya medlemmar sedan förra videon. Och idag har vi bara tier-reader som har blivit generös member. Och vi har flera medlemmar som håller på att låta det rulla. Och jag är så sjukt tacksam för det också. Men av någon anledning så läser vi bara upp de som är helt nya här. Vi kanske borde ändra det snart. I alla fall, tack så himla mycket till alla som är medlemmar. Tack så himla mycket till alla som har kollat. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej.